fiskeöl idag. Men först måste vi fiska. Man får inte dricka öl om man inte får någon fisk. Det är... Ja, det har varit fint utan i alla fall. Ja, fint den är. Där, nu får du gå tillbaka igen. Ja, tja. Ja, men vi fick faktiskt några gösar här. Någon var lite för liten som fick gå tillbaka. Vi tog med varsin matgös här så det blir gott sen. Får vi hem och filea. Fiskeöl. Jag har min fiskekompis här. Bara en öl. Han får ta första sippen för jag är inte rädd för hans... han har ofta sädesvätskare på bönden. Så, Lillbörtingen, det är alltså Umeå, Lillbörtingen. Det är ett samarbete med Fiskekompisens podcast. Och Umeå öl i alla fall. Lillbörtingen brygg på 6 olika sorters korn och kromalt. Men vi har för smaken och fylligheten även kastat in en ordentlig näve mältat korn. Närodlad på den frodigare uppväxtslätten, den har inte jag koll på. De fruktiga tonerna kommer från de amerikanska humlesorterna Columbus, Cascade och inte minst Chinook. Basen är som vanligt Umeås fina vatten helt utan tillsatser, precis som Börtingen vill ha det, innehåll korn och rågmalt. När jag kollade på Uncrapped så stod det att det var en rågbas i den. Så det är väl mest det här då. Just där har de skrivit någon citat också. Ska vi dra dem också? Nej, nu tar vi en bärs, säger Fredrik till Johan. De är fiskekompisar, men de delar inte på Lillbörtingen utan dricker tysta far för sig. Men när de tittar ut över vattnet ser de det bara på igen. Lite som här då. Hör ni, isen har inte riktigt gott. Det är den som frasar. Och så en bärs till, för fiska är ju inte bara att fiska. Det handlar lika mycket om vännerna och det goda livet. Och vad som deras podcast Fiskekompisen handlar om. Att leva ett liv längs ett vatten. Lite som jag och min eminenta kameraman här nu helt enkelt. Jag har kört den här hela vägen ner. Och om du är basilrädd så får du äran och smaka först helt enkelt. Jag tar en sipp. Gört. Sen säger du, fy fan vad äcklig den var. Så, vad som helst hade varit gott i det här sällskapet och det här vädret. Ja, du får suga på det. Tjena. Ja, den var bra. Fruktig. Och det ska tilläggas, det sa jag kanske inte. Det är en 3,33, det är en folköl. Det var ganska humlig, rätt så frisk ja. Faktiskt. Otippat, när de sa sådär många maltsorter och hade rågbas också, då trodde jag den skulle vara lite tyngre. Väldigt humlig. För att vara en sån här. Känner lite passion. Mm. Det var väldigt bubblig, det kan vara för jag har tagit med den ner till sjön och den har åkt bil och jag har gått i min ficka hit, men ja. Så är det. Antiapsnittet ligger på 301, en basic 3 alltså. En basic 3. För att vara folköl tycker jag är lite bättre än bara en plain 3. Jag kommer nog stiga upp lite grann tror jag. Stiga upp. Väldigt fruktig för att vara en sån här. Ja. Du har en sip till om du vågar. Ja. Och då fick jag tanken kvar. Om 301, det säger jag 3. Nej, men jag tycker en 3,3 tycker jag är lätt jag kan checka in den på. Vad säger mäster då? Du som är... Nu är du proffs här. Jag är väl ingen expert så, men jag tyckte den är fruktig, god. Ja. Frisk. Ja, som fan. Ja. Ja. Jag skulle också gärna en 3,5. Ja. Nej, men då är vi ensam. Nej, vi tycker den är trevlig. Så syns vi och fiskar lite imorgon igen va? Det gör vi. Skepp boy. Skepp. Thank you.